Jag undrar om man ska göra några tricks. Jag vet inte om jag vågar det dit, riktigt. I love that. So, give us 5 stars. Trumma lite också. Jag vet inte om det här var någon som hade gjort den här eller om det var... Nej, det här är en originalbana. För jag har blandat ihop dem hur som helst. Jag tror Pitvipen är bättre på att klättra. Men Rogan är snabbare. Du, du var asnice att du broach på den här skiten. Än så länge. Men jag tog inga supersvåra banor. Det är typ medium och normal och typ beginner. Ja, jag vill inte köra så här hard för vi kommer bara fila i 5 år. Ja, men det är ju roligare för jag har inte kört någon sån. Ja, men det är roligare om vi klarar dem också istället för att köra typ 20 minuter och inte komma någonstans. Åh, shit, det är världens loop här sen. Jag har inte kört, du borde ha kört den här för den här på story. Men jag kan inte känna igen alla banor, Andreas. Vad fan, ligger du bara så kort framför mig? Du bara, här är ju världens loop. Jag vet, men det var för att jag tog inte loopen på första. Men jag kom i mål. Fan, ungar som leker utanför mitt fönster. Kom igen. Oh shit. Vad var det där, Andreas? Va? Går loopen runt så att... Jaha, ja. Man måste köra förbi där uppe för att... Ah, fuck. Det går inte att fuska då. Nej, det går inte att fuska. Åh, det kommer bli DNF-ad. Timeout. DNF-timeout. Ja, det är den. Men det är 3 runder. Tyvärr. Jag vet inte om det var bra att ta 3 på alla. Men... Vad klickar man nu igen för att typ logga ut på mobilappen? Det är längst upp till höger, tror jag. Den lilla bakåtgrejen där. Ja, men jag hittar ingen... Det är typ en dörr och en pir, eller ser ut som något sånt där. Ja, där. Sure you wanna log out. Ja. Nej, nu vinner du ju. Jep, för att du håller på med ditt skit. Yes. Nej, men kom igen. Stanna och bara låt mig komma ikapp. Nej, jag tänker inte hjälpa dig. Du får kämpa, Andreas. Okej, okay, jag väntar lite. Det rullar här. Så här, jag måste dock gasa på. Oh shit! Jäklar. Nej, jag failar. Kom igen, låt mig inte faila igen. Jag blev typ jävla slashad av massa jävla skit. Åh, jag kommer förbi den här fucking liften här nu. Jag failade loopen. Nu går det bra igen. Jag får backa här nu. Där, tack, jag kommer över. Welcome to the future. Man, machine. Och jag kommer i mål. Andreas kommer förlora. Du kan nog hinna ändå. 20 sekunder. Om du klarar utan fails. Kom igen, Andreas. Oh shit. Vad fan är du landade? Yeah, du gjorde i alla fall tricks i slutet. Och bara slänger man motorcykeln. Mhm. Stylar lite. Du har 97 poäng. Jep, jag klassade ut. Men jag körde mer också. Om jag ska vara ärlig. Va? Jag har ju kört mer än dig om jag ska vara ärlig. Ja. Åh. Oh. Kom igen. Fan, men jag tror det var dåligt beslut av dig att ta Viper. Men den är typ bra på allting egentligen. Men Roachen känns ändå som ett bättre beslut. På den här banan i alla fall. Jag vet inte hur Viper skulle vara, men... Ja, jag stegrar ju typ hela tiden. Jag behöver knappt en köra. Och jag stegrar. Oh yeah. Jag vill lite faila, jag måste klara utan fails. Nu kommer loopen igen. Jag tror wipen är bättre i loopen ändå. Jag har för loop.
Loopen är ju inget problem för mig. Backar, inget problem för mig. Jag failade loopen såklart. Måste flyga upp, kom igen! Yes! Har det varit ganska jämnt där ändå? Nu är jag på loopen för andra gången. Kom igen Andreas, du kan klara det! Det är bara att jag inte kommer över där. När du väl kommer därifrån så... Jag slängde in! Hey! I believe I can fly. I believe I can touch this guy. Eller typ operastil på den. Vi kör pandaskiten, vi kör fyrhjulingen. Ja, gör det. Jag tog också den. Det här kommer bli intressant. Nej, alltså. Fuck! Ah, jag hann inte... Nej, jag tog panda. Vad jag har. Jag har ingen aning om vad jag har nu faktiskt. Va? Nej, jag får inte ens välja för att... Ja, jag hade ingenting att välja på. Du fick bara standard. Ja, då kommer jag förlora med den här då säkert. Det är orättvist. Den här banan jag har sett, den är... Du måste ha Pitch Viper på den här typ. Eller fyrhjulingen. Pitch Viper eller fyrhjulingen. Du säger fyrhjulingen bara för att jag har den. Nej, men det är någon... Båda de här två är väldigt bra i backar. Kom igen! Nej! Ja, jag välte över, jag hade skit. Fan, du laggar sönder, Andreas. Ja. Ja. Det är din stream och ditt internet inte gjort för det. Nu typ flyger fram och tillbaka. Oh, yeah. Jag kan inte ens ladda min egen stream, så... Ja, det är bra, Andreas. Okej, men nu har du en chans att vinna. Wow! Nej! Ja, helvete också. Det känns som att man alltid välter över med fyrhjulingen. Ja, bara för att jag sa någonting. Kom igen! Jag kan klara det. Shit. Går det bra, Andreas? Yep. Så här, verkligen try hard fights. Men jag kom i mål. Jag körde på mig själv. Ja, det är bra. Jag körde på... Lyckas jag det? Att du ramlade över och sen... Körde du över. Eller vadå? Ja. Kom igen. Hit 3. Sista. Vad hände för dig i början? Jag totalt stegrade över. Det såg så löjligt ut. Allvarligt. Du bara vlup. Nej! Kom igen! Kom upp där! Yes! Klara den. Flyg! Den här banan är rätt så här uttjatad redan nu. Så 3 hits, man är aldrig mer typ.